Ja, tack så mycket. Jag har tänkt att jag ska tala över en text i Lukas 10 kapitel. Så kan ni följa med mig dit, ni som är med biblar. Där står det så här i vers 21. I samma stund fylldes Jesus med jublande glädje genom den heliga ande, och han sa: Jag prisar dig, Fader, himlens och jordens herre, för att du har dolt detta för de lärda och kloka och uppenbarat det för dem som är som barn. Ja, Fader, så har du bestämt. Allt har min far anförtrott åt mig. Ingen vet vem sonen är utom fadern, och ingen vet vem fadern är utom sonen och den som sonen vill uppenbara det för. Sedan vände Jesus sig till lärjungarna och sa enbart till dem: Jag säger er, många profeter och kungar har velat se det ni ser, men fick inte se det, och velat höra det ni hör, men de fick inte höra det. En laglärd som ville sätta honom på prov reste sig och sa: Mästare, vad ska jag göra för att vinna evigt liv? Jesus sa: Vad står det i lagen? Hur lyder orden? Den laglärde svarade: Du ska älska Herren din Gud av hela ditt hjärta, med hela din själ, med hela din kraft och med hela ditt förstånd, och din nästa som dig själv. Jesus sa: Det är rätt. Gör det så får du leva. Och då frågar man Jesus: Vem är min nästa? Och så berättar Jesus berättelsen om den barmhärtige samariten, som det hette när jag var yngre. Samarien nu för tiden. Jesus, vi tackar dig för ditt ord. Att du är vägen till Fadern. Ingen kommer till Fadern utom genom dig. Du är vägen, du är sanningen och livet. Vi tackar dig, Jesus. Att du vill uppenbara dig och förnya den kunskapen hos oss nu. I Jesu namn. Amen. Ni som vet om vad vi ägnar oss åt här i Mosaik vet att vi ägnar ganska mycket tid åt att försöka nå människor och berätta om Jesus på olika sätt. Och vi drivs av den övertygelsen att alla människor måste få höra vem Jesus är. Det är liksom den viktigaste berättelsen som människor behöver att få höra. Därför att det finns ingen annan väg till Gud än genom Jesus. I varje samtal som jag då ingår i, till exempel i fängelset eller ute på stan någonstans. Ursäkta. Fick någonting i halsen där förut under lovsången. Men i varje samtal som jag deltar i så utmanas den här insikten, den här sanningen från Bibeln. Det sker ju på olika sätt, men ofta sker det genom att människor som jag möter då och pratar med, de ställer sanningsfrågor direkt till mig. Vem tror du att du är att du skulle kunna beskriva sanningen om Gud genom att hänvisa till Jesus? Och jag tror att det är en otroligt viktig sak att fundera över. Jag ska tala om det nu, och så ska jag tala om en dimension av det, speciellt den här förmiddagen. Alltså, vem tror du, Hans, att du är, eller vad du eller jag heter, som vågar säga att det finns en väg till Fadern? Och det är genom den uppenbarelse han har givit oss genom vem Jesus Kristus är. I Jesus så finns frälsning, det finns räddning, det finns en väg att verkligen lära känna Gud. Vem tror du att du är, säger människor som säger sånt? Med vilken rätt kan du påstå något sånt? Eller som någon uttryckte det, att påstå att det skulle bara finnas en väg när alla religioner egentligen har samma sanning. Vem tror du att du är som vågar säga att det skulle vara på det sättet? Och vem tror Jesus att han är, att han ensam skulle kunna vara vägen?
den kristna kyrkan som vi är en liten del av, men dock en del i Sverige, vi behöver göra det här sanningen och budskapet oerhört mycket mer tydligt. För det är genom Jesus som människor kan lära känna Gud och bli frälsta. Det finns bara en enda väg. Men det finns en väg. Alltså evangeliet berättar något helt annat än vad de här människorna som jag då har förmånen att samtala med om det här. De tänker, det borde vara så att alla människor genom att vara födda automatiskt har lärt känna Gud. Så borde det vara om det vore rättvist. Då slapp jag ta ställning till sanningen om vem Jesus är och till Guds ord och överlåta mig till en kristen gemenskap och delta i en missionsrörelse som är ambassadörer om Guds rike och sända ut på Sveriges gator och för all del ut över hela världen. Då slapp jag ju sådana saker. Jag kunde ju bara vara svensk och så var jag kristen eller hade relation med Gud genom att jag född och därmed så är saken avgjord. Vad bra det vore, vad praktiskt det vore. Eller hur? Varför gjorde Gud inte på det sättet? Det är vad man tänker. Det vore mycket rättvisare och mycket enklare. Och framförallt så behövde ju då inte människor som påstod också om att ha hittat sanningen. Och påstå om att den sanningen är också sanningen för mig. Ni vet, vi utmanar så oerhört många budskap i tiden där vi påstår något sånt. Tack far, sa Jesus, att du har fördolt det här. För visa och kloka och du uppenbarat det för oss och för dem som är som barn. De som är barnlika i sin tillit till dig. Ja, bara det är en utmaning. Ingen kommer till fadern utom genom sonen. Och den som sonen då vill göra honom känd för. Alltså Gud har utvalt dig och mig. Han har utvalt om alla människor förstås att få höra sanningen. Och han har utvalt om att få lära känna Gud genom Jesus. Det är vårt budskap. Och det är verkligheten. Jag hade ett samtal med en person, några personer sista veckan, och när jag står ute på Gottsunda torg och pratar med den här mannen så får jag en bild då, för vi pratar om lite sådana här saker och vi pratar om hur är verkligheten beskattad? Eller hur ser den ut? Beskaffad, inte beskattad. Det kan man ändra. Hur är verkligheten beskattad? Det kan man verkligen fråga, men det ska inte bli lika om idag på min annan sätt. Hur är verkligheten beskaffad, tack. Hur är det? Jo, och då säger mannen så här. Ja, men det vet man ingenting om. Alltså det, förutom att det enda vi vet säkert är att vi alla kommer att dö. Vi kommer att läggas i jordens mull. Och där händer det saker med oss. Så det blir så underbart. Vi kommer att vara en del av allting. Vi kommer att uppgå i universum. Atomerna. Så blir det en vacker blomma en dag som kommer upp ur marken. Och vi ingår i universum på ett underbart sätt. Atomerna upplöses och vi blir en del av det stora hela. Man kan uttrycka det lite annorlunda också, men det ska vi inte ägna oss åt. För det är en vacker poetisk bild. Och det var hans hopp. Jag kommer uppgå i allt ett en dag. Och när jag står och pratar med mannen så känner jag att nej, det går inte liksom att släppa samtalet där. Utan vet du, du har missuppfattat hur det är. Kristendomen och Bibeln berättar något helt annat. Något mycket, mycket mer fantastiskt. Den berättar att alla människor kommer att uppstå en dag. Alla människor ska uppstå en dag. Jag har en sån där oerhörd bild av hur den där uppståndelsen ska äga rum. Jag tänker, om Gud vill ge mig nåd att jag fick titta på det, skulle det vara fantastiskt. Tänk när Jesus kommer tillbaka och han uppväcker alla och vi ligger i jorden och förstås det är den där frågan som alltid kommer igen när man pratar med folk som tycker att den här idén och tron som jag har är så oerhört löjlig då. Tänk de här som blir uppätna av hajar. Hur ska Jesus kunna få dem att uppstå? Och det tycker de är ett jättesmart argument för att Gud inte skulle fixa det där. Ja. Men han har ju skapat allt så att han har väldigt bra koll på sånt där. Han kommer att få dem att uppstå också hela på något sätt. Eller hur? Ja, jag fick förklara det och sa, ja men det vet man ingenting om. Det enda man vet att vi dör. Och så sa, nej, det är en myt. Det du tror. Sanningen är den här. Verkligheten ser ut så här. Så här ser kartan ut. Du kommer upp så. Och jag har bett Gud så att jag ska. Jag hoppas i alla fall att jag ska få titta på. När de uppstår. För tänk er. Alla kommer att bli kroppar. Och de ligger i marken. Och så
de här små fröna då som Gud använder, så pang så uppstår en förhärliga kropp. Och då kommer det bli som raketer som åker upp ur havet och upp i jorden. Och, eller hur? Jesus till mötes står det ju i skriften, så det måste ju bli som en raketuppskjutning, fast i god mening då. Allihopa åker upp och säger, tänk att få titta på när dessa förhärligade kroppar som ljus går tillbaka upp till Jesus och då, till mötet med honom och så småningom då in i bröllopsfesten. Det blir ju helt otroligt. Han bara tittar och så, vad är det för galning här på festen? Absolut övertygad om att här har vi liksom århundradets dinosaurier som har trätt upp på arenan. Tyrannus Rex Hans Sundberg. Ja. Men han, lite utmanad, tror du verkligen? Ja, jag tror verkligen det. Ja, men så där kan man ju inte tro, för det är liksom, vem tror så? Ja, jo, det kanske inte många i Sverige, men vi är några stycken som tror så fortfarande. Och vi har en uppgift att berätta för människor, och så pratar jag om det. Och så slog det mig att det finns ju en varning i det här också, för mötet är ju inte bara en bröllopsfest och möta Jesus i skyn, utan det är också så att det finns en vit tron som står där. Och den är, vem tror du att Jesus är? Har du tagit emot vad Gud har gjort till Jesus för dig? För verkligheten är den här, att det Jesus har uppenbarat om Gud, det Jesus har gjort för oss, det handlar om att Gud har mött våran verklighet, att vi är inte av naturen sådana att vi känner Gud. Vi är inte frälsta av att vara födda som människor. Utan vi är på väg till en dom, en evig dom. Och Gud har sänt Jesus Kristus för att rädda oss ifrån den domen. Och var en som tror på honom ska få evigt liv. Och vid den domen inför vita tronen när vi alla ska uppstå, då kommer han att säga välkommen in i bröllopssalen. Men inte inbjuda dem som inte har tagit emot honom. Och det måste människor få höra. Så jag passar på tillfället att berätta det här. Och, liksom, och man så märker ut när han tittar på min första utsagan, så såg han oerhört utmanad ut med min andra utsagan. Ja, men Gud är ju, ska ju vara god. Hur kan han göra på det sättet? Ja, det är det som är Guds godhet. Alltså människors tankar har blivit så oerhört förstörda eller påverkade av någon sorts universalistisk, det ordet satt rätt i alla fall, Roger. Universalistisk idé om att alla borde bli frälsta, för det är rättvist, det är svensk demokrati på något sätt, alla borde bli frälsta, alltså är alla frälsta. Och påstå något annat, vad är det för dumheter? Ja, men så här är det, säger jag till honom. Tänk dig, och så kom jag på när Lotta och jag gjorde en lång resa för en massa år sedan när vi var i Norge, så följde vi fjällkusten ner. Och när man åker där och det står en skylt att nu är det en skarp kurva, då ska man åka i 5 kilometer ungefär, för då är det en stark kurva. I Sverige skulle det ha varit liksom, då kunde man kanske åka 70 runt, men där är det 5 eller 10 kilometer, för det så är det. Då kommer man i 50, då gör man en intressant färd, fast åt ett annat håll, neråt i havet eller så, för det är riktigt riktigt skarpa kurvor. Så om det står en skarp kurva, det är det Bibeln säger. Det finns en skarp kurva här. Du kan bli frälst. Gud har uppenbarat vem man är. Och du kan lära känna honom genom att ta emot Jesus som Herre och frälsare. Det är så du lär känna Gud. Genom hans godhet i hans son. I den heliga ande. Kommer du ihåg jag läste nu? Jesus blev uppfylld av heliga ande. Och det där han säger, tack för att du uppenbarat dig själv. Tack att jag får uppenbara dig för dem du väljer. Så jag påpekar för den här mannen då, eller med samtalen, att det finns en skarp kurva. Och man kan säga som du, det är ingen fara, det är bara att köra på. Åka till 120 och hoppas att kurvan inte är där. Det är okej, men man kan också ta emot Jesus. Vid det tillfället var ett annat samtal jag hade när jag använde samma bild. Så den killen hade tittat på mig och sa, nu, det där är ju en myt. Hur kan du tro på det? Nej, det här är verkligheten, försöker jag förklara för honom. Jag är absolut övertygad om att det är verkligheten. Och det är väldigt smart att ta vara på den här verkligheten när du en dag ska möta Jesus. Han erbjuder dig, han inbjuder dig. Ta emot honom. Ja, de här samtalen då, jag hoppas att få fortsätta bland annat det på Gottsunda nu på tisdag. Så slår det en sak när jag går hem sen och ber för de här människorna jag har pratat med efteråt.
Vi lever i en tid då människor tänker, min Gud är som jag vill att han ska vara. Jag formar bilden av Gud som jag tänker att han ska vara. Och Gud behöver vara på det sättet. Vem tror ni i kyrka att ni är som har ett budskap till oss? Det är klart, kyrkan då backar tillbaka in därför att vi är en väldigt liten grupp människor idag. Vårt budskap är vi inte alltid överens om mellan kyrkor. Det finns många kristna som säger att Jesus är en, kanske den bästa uppenbarelsen av Gud. Men det är klart att det kan finnas människor i andra religioner som den vägen hittar Gud. Och plötsligt tappar vi kraften i budskapet. Därför att man relativiserar och säger att det är okej att tänka precis som man vill. Det är okej att tänka om Gud på det sättet. Men jag upplever att Gud mitt i den bristen och svagheten och uthärningen på något sätt av evangeliet, så reser sig en någonting annat, minst i mig. Och det handlar om en armé som reser sig. Det handlar om en grupp som säger, vänta, det här budskapet måste ut, därför att det här är allvar. Det här är vår absoluta övertygelse att du kan lära känna Gud. Du är välkommen till honom. Och Jesus säger så här, jag tackar dig att du har uppenbarat dig för mig. För Gud har uppenbarat sig som fader och säger, genom Jesus så kommer ni att lära känna fadern. Det är genom mig ni kommer att lära känna fadern. Jag, och Paulus tillägger, när han ber för kyrkan i Efesierbrevet 1 och i kapitel 3, så säger han så här, jag böjer mina knän för fadern. Honom från vilket allt vad fader heter i himlen och på jorden har sitt namn. Så jag ber att han ska uppenbara sig för er i kyrkan. Och i Efesus hade de ungefär en motsvarande situation som vi har. Massor med olika filosofier och tankar. Och folk tyckte att det jag har tänkt, det är så oerhört djupt, det är så oerhört stort. Det är sanningen. Och så kommer ni och påstår att det är en enkel man ifrån Israel, en snickare som har dött och uppstått, att han skulle vara vägen till Gud, jämfört med alla våra högstående tankar och filosofier och religioner vi tillber er. Vad tror ni att ni är för några? Till dem säger Paulus, jag ber att far ska uppenbara sig. Att ni ser honom, att ni förstår vem han är och att Jesus ska bli stor i era hjärtan. Att han ska fylla er med bredden och höjden och djupet och längden av Guds kärlek i Kristus Jesus. Det handlar om fadern, vem han är. Det handlar om att det finns en väg. Det handlar om att det finns en sanning och den behöver predikas och proklameras. Men det behöver ju levas förstås först av allt. Att även om man är i en absolut minoritet som förmodligen biblisk kristen tro är i vårt land, så betyder ju inte det att det är osant för det. Utan det betyder bara att de kristna kallas till en större frimodighet att berätta om tron på Jesus. Och utmana den här universalismen och säga att nej, det där är inte sant. Men man får ju vara beredd på att då blir det krig. Och det är klart, människor som hör det här, de känner, hur dum kan man bli? Vi vet ju att det är på det här sättet. All vetenskap säger, det kan inte finnas evigt liv. Man kan inte uppstå. Man kan inte födas av en jungfru. Jag hörde en pastor till och med i en kristen kyrka en gång som predikade julåta. Jag var trött, tidigt. Och så säger pastorn så här mitt i predikan. Jag sitter och halvsover. Och säger han så här. Ja, sa han, om du känner att du vill och behöver tro på jungfrufödseln så är det okej. Okay. Jaha. Det fick vi. Gud kan ju inte göra sånt. Han kan ju inte tala till människor i förväg och berätta vad som ska komma. Han kan ju inte förändra människors liv. Han kan ju inte göra mirakler. Han kan ju inte sända ut människor som lägger ner sitt liv. För vem är så osjälvisk att man skulle våga i vardagslivet och i det stora ge sitt liv för det man tror på? Det kan ju bara inte vara på det sättet. När man kommer till tanken där, så vill jag då ta den sista delen i det jag hade att säga då. Det handlar om det här med att Gud har uppenbarat Gud som fadern för oss.
Men det är själva budskapet som är själva udden rakt in i den kultur och det samhälle vi lever i. Och då, när jag bad så kände jag så här att den text jag ska använda då för att summera det här, försöka sätta in det i sitt sammanhang, är inte bara udden och vikten av att berätta, utan också vikten av att leva i och leva ut Guds kärlek i Kristus Jesus. Och den bästa berättelsen som sammanfattar det, det är berättelsen i Lukas 15 om den förlorade sonen. Här berättar Jesus om hur mycket fadern älskar människor, hur mycket han längtar efter dem. Och han berättar att han är som den här herden som har förlorat ett får som söker upp det förlorade fåret. Han är som den kvinnan som har tappat bort ett silvermynt som letar rätt på det i sitt hus. Och han är som fadern som älskar sina söner och som längtar efter sin förlorade son. Han söker efter det som är förlorat. Det är hans väsen. Och han berättar i Lukas 15 från vers 11 fram till och med vers 32 om den gode fadern och den förlorade sonen och den hemmavarande sonen. Och han berättar att den förlorade sonen, det vill säga alla människor, är som den här yngste sonen i den här familjen som går och säger till pappa, jag har förlorat allting. Jag har inte förlorat allting, jag vill ha ut mitt arv. Och sen förlorar han allting när han sen lever ut det här i utsvävningar. Ja, någonstans i någon översättning så står det att den förlorade sonen, han inte bara levde i utsvävningar. Använder det på mat och kvinnor och sång och musik och spel och betalar för alla sina vänners festande. Utan någon översättning säger så här, han förlorade i den processen hela sin substans. Det var sig själv han förlorade. Vem man var som människa, varifrån han kom. Och han förlorade verkligen allt när han levde ut arvet från sin far. Det handlar inte bara om ekonomin och ägodelar och sånt, utan det handlar om någonting djupare. Det handlar om den kvardröjande verkligheten av att alla människor är skapade av Gud. Det är att vara Guds avbild, avsaknaden av den offrade han där. Och Jesus berättar det så tydligt för de judiska män och kvinnor som lyssnar på honom. För han säger, han slutar med att han vaktar får och han äter får. Nu är jag helt borta. Gris förstås. Han vaktar grisarna och han äter deras mat. Och så hör man liksom när man lyssnar på texten hur han talar rakt in till de här judiska männen. Och häpnar, deras haka faller ner. Hur kan någon falla så djupt att man börjar äta grismat? Det mest orena av allt. Hur kan man falla så djupt? Och Jesus säger, det beror på att han satte på spel hela sin substans. Han förlorade den. Det som var hans viktigaste arvedel, den satte han på spel. Och så kommer han till besinning. Och jag kan se det här laglärare, de som står och lyssnar runt omkring, hur de liksom, hur kommer en sån till besinning? Hur kan de här människorna då som offrat allt, därför att man tänker att jag behöver inte Gud, jag behöver inte min far, jag behöver inte det som är jag offrar det på något sätt i mitt liv. Hur kan en sån hitta tillbaka? Och när jag funderat över de här samtalen som jag redovisade för förut, så kan man ju känna när man går ifrån sånt där samtal på ett ytligt plan som människa då, att hur ska Gud få tag på en sån människa som tänker att vi slutar i graven, där kommer maskarna, de äter upp oss, det är livsmeningen liksom, och sen uppgår vi det på ett underbart sätt som atomer i världsalltet. Vi sjunger i galaxerna som atomer. Ja. Hur ska de hitta tillbaka? Hur ska Gud få tag på dem? Den här texten, den säger, Gud är sån att han inte bara konfronterar människor med en sanning och en verklighetsbeskrivning, utan han är också sån att han söker.
Och när människor är där, längst borta. Och det är därför vi finns där på Gottsunda torg och på fängelset eller var vi nu är någonstans i våra arbetsplatser och berättar om Guds kärlek i Jesus. Det är därför att någonstans så är det så att människor är sökta. Och det här kan vara punkten då de människorna kommer till besinning. Det är precis som den här förlorade sonen. Han är där med krismaten, han är utfattig och han har offrat allting materiellt och framförallt inuti sitt väsen. Då ser han plötsligt, jag har ju en far, det finns någon som faktiskt älskar mig. Jesus älskar mig, Fadern älskar mig. Finns en livsmening, jag är egentligen på väg till en annan, till annat liv, till en annan framtid. Och då börjar en vandring tillbaka. Och jag ber varje gång som jag går in i ett sånt här samtal att på något sätt finnas med där när människor just i den situationen får sina ögon öppnade. Att de ser, att de förstår, att de anar att far är verklig. Han älskar mig, han vill mig. Det är han som har skapat mig. Jag ber om nu att det är det som ska förmedlas, inte bara skarpa kurvor och tydliga sanningar, även om jag tror att det är allt viktigare, så är den djupaste sanningen är att få älska människor. Och jag ber om det, att jag ska ha det med samtalen, att människor inte bara ska höra skarpt läge utan också höra skarp uppenbarelse om att Gud älskar dem. Som han älskar mig. För då så han fick tag på mig förstås en dag. Att jag anade Guds kärlek. I mitt fall så var det jag vet precis när jag förstod att Gud finns och att han älskar. Det var när jag gick och konfirmerades 15 år gammal i Svenska kyrkan. Jag var övertygad om att Gud inte finns. Men plötsligt så ser jag i den präst jag har att den här mannen, han känner Gud. Och Gud finns och jag känner honom inte. Jag måste lära känna Gud. Jag visste att det var nödvändigt. Och gång efter gång i mitt liv så har jag sett hur människor har blivit mötta av Gud på motsvarande sätt. Hur han har kommit och överraskat dem. Nu var det Margaretas inbjudan här som vi brukar göra. Och vi fick inte berätta Jesus historier som var äldre än en vecka. Så när jag predikar så är chansen att göra det. Ja, jag berättar en Jesus historia som är utanför protokollet. Okay. Nej, jag var och predikade i några stycken EFS-grupper utanför Örnsköldsvik för några veckor sedan. Och eftermiddagen så handlade det om att Jesus helar människor. Och det var så den här uppenbarelse tillfällen i Guds kärlek som far och skapare mötte en människa. För jag fick ett kunskapens ord om att det fanns människor där som hade varit sjuka kanske 20-tals år. Och hade fruktansvärd smärta, levt i smärta hela den tiden. Och att Gud ville hela. Så det kommer fram tre stycken damer och en av damerna där hon alla tre får ju möta Gud på olika sätt. Två möter Gud i sitt inre. Vi kan inte se något som händer med deras kroppar. Men en blir fullständigt botad. Och haft smärta i 20 år. Och hon är fullständigt botad. Hon är precis som den här mannen vid sköna porten i apostlärningarna. Som Petrus och Johannes ber för och talar till. Och som hoppar upp. Så hon hoppar upp och hon jublar och hoppar och dansar och ropar. Och jag tänkte, wow, nu händer det i Sverige. Tills jag kom på att hon är brasilianskare och det som var. Men Gud kommer med sin faderkärlek också i Sverige. Även om det är brasilianer som du reagerar som utanför. Men det var helt fantastiskt att se hennes reaktion. Och det är den reaktionen som den förlorade sonen på något sätt har. Och människor som har behov har. När Gud kommer och möter, då brister allting. Jag måste tillbaka till honom och möta honom. Och när mötet sen sker, när den förlorade sonen har övat in sitt tal. Far, jag gick så långt bort. Jag vaktade grisarna, jag åt deras mat. Jag har tappat allt du har gett till mig. Men nu kan jag åtminstone få jobba som en av daglönarna hemma hos dig. Då har fadern gått där, sökt, tittat, väntat, längtat. Och när han ser sin son så rusar han honom till mötes. För det är så far är. Inte som den äldre brodern som säger, det där är din son, den där lurvetassen där.
förstört allting. Nu kommer han hem och tror att det ska vara okej. Men far är sån att han älskar människor bortanför det som är rimligt. Det är sån är fadern i helgen. Han rusar honom till mötes, han sluter honom i famnen, han ger honom en ny ring och han får tvätta sig och man ordnar en enorm fest för att den förlorade har hittat hem till faderns kärlek. Jesus säger, sån är Gud. Han bjuder på fest. Och jag kan se den här förlorade sonen, hur han utan skamkänsla tänker, det är ett misstag från fars sida. Han vet ju vem jag är. Han kan inte mena att vara så god med mig att jag får ta del av den här festen. Så han tar sin enorma tallrik och så går han runt och äter av all mat så mycket han kan, för han ser snart har pappa insett vilken misstag han har gjort. Han kommer köra ut med att få arbeta, så han tar. Och de andra som står och tänker, är Gud verkligen så här god? Är fadern verkligen så här god att han får plats? Han borde visa någon sorts ödmjukhet. Men en person som har fått allting nytt, ny tro, blivit född på nytt, blivit frälst, blivit hela berörd av Gud, jublar över Guds godhet och den är utan proportion på verkligheten. Vi var av födseln, säger Paulus, syndens barn. Vi var på väg till domen. Men Gud kom i Jesus och gav oss allting. Han har uppenbarat sin godhet och den som tar emot får ett fullständigt nytt liv, ett evigt liv i jublande, uppriktig glädje nu och i all evighet. Det är Guds godhet. Och det budskapet är viktigt att människor får höra tillsammans med uppenbarelsen om sanningen. Att Gud är så god. Och du kan här och nu bli frälst. Just nu. Och det är viktigt att ställa den frågan till människor. Vet du hur du kan bli frälst? Vet du hur du kan hitta faderns godhet? Vet du hur man blir en personlig kristen? Den frågan har hjälpt mig massor med samtal. För människor tittar på mig, men jag är ju svensk. Jag är ju kristen genom att född i Sverige. Tror du på Jesus? Nej. Absolut inte. Nej. Men liksom, och kristen handlar om att tro på Jesus Kristus. Okej. Hur blir man då en kristen? Jo, så här blir man kristen. Du bjuder in Jesus som din frälsare och herre i ditt liv. Och det är väldigt enkelt. Du kan be här med mig nu. Du kan be i din ensamhet. Du kan gå till en kyrka på söndag. Eller just nu, öppen kyrka. Gå och sätt dig. Bjud in Jesus i ditt liv. Då händer någonting i ditt liv. Du kommer se vem du är. Och du kommer se vem han är. Och så börjar en vandring och du börjar följa honom. Och då kommer du länkas till en kropp av människor som går tillsammans. Det är det vi kallar kyrka. Tillsammans är vi tempel. Och vi utgör något viktigt här på jorden. Vi är budbärare om vem Gud är. Och vi har till uppgift att berätta om faderns kärlek. Och då blir du en av oss. Då kommer du stå på andra sidan liksom, med kaffekannan i höger. Och så kan jag få servera ett kaffe och be för dig och berätta om Jesus för dig. Det är det han. Amen. Ska vi stå upp?